Hej hej, idag så tänkte jag göra en mini-mini-mini-mini-haul från Cypern. Och detta är saker som jag köpte på flygplatsen eftersom att de inte hade någon typ sminkbutik där jag var. För vi var i en väldigt, väldigt liten del av Cypern. Och dessutom på flygplatsen så var det mesta faktiskt utrensat. Maybellines montra var helt, alltså, plundrade eller vad man ska säga. Så att det fanns inte så jättemycket kvar, men jag fick med mig 4 saker i alla fall. Det första jag köpte var en parfym från Marc Jacobs. Detta är deras Daisy Dream. Den här tänkte jag ge till min mamma för att hon ville ha den. Så att ja, jag köpte den till min mamma och den här kostade ungefär 640 kronor. Och sen så köpte jag även, eftersom att min var slut, en ny sån här Clinique Moisture Surge Intense. Där kostade den ungefär 330 kronor, vilket är billigare än vad den kostar här, för jag tror den kostar typ 429 eller något sånt där. Så att, japp, tjänade en hundring där. Och sen så köpte jag även 2 stycken produkter från MAC. Och det är först och främst ett blush som heter Peachy Keen. Och detta blushet ser ut så. Väldigt korallig färg. Man ser det knappt med för jag är ganska brun, men jag har det på kinderna idag och jag vet inte riktigt om det syns för att, som sagt, jag har blivit ganska brun i Cypern. Sen köpte jag även ett läppstift och det är det läppstiftet jag har på mina läppar just nu. Det är ett nytt läppstift från MAC och det är deras Matte Lip. Och jag ville ha Whirl, men det var slut såklart, så att jag tog det näst bästa och det är Stone. Och den ser ut så, alltså hur snygg som helst. Jag vet att jag har sagt att jag inte alls är ett fan av bruna färger, men det har börjat växa på mig. Jag vet, jag tycker att den här är så sjukt snygg och den påminner mig lite om en färg, jag tror det är Salem i Lime Crimes for the Teens. Så att jag är jätteglad att jag fick åtminstone ett av de här läppstift. Jag vill ha Whirl och Velvet Teddy också från den kollektionen, vad jag vet just nu i alla fall. Men Stone har jag i alla fall och ja, det här blushet kostade 220 svenska kronor, inte så jättemycket billigare, och det här kostade 180 kronor. Vilket inte heller är så jättestor skillnad. Det var det jag köpte på flygplatsen i Cypern. Och det blev inte så mycket mer. Jag köpte liksom inga souvenirer, ingenting från Cypern faktiskt. För att det fanns ingenting som tilltalade mig. Förutom en väska som jag ville ha som kostade typ 1300 spänn. Så att nej, den blev det inte. Men den var sjukt snygg i alla fall. Så ja, det var den lilla lilla halen för Cypern. Och jag hoppas att ni tyckte det var en rolig video att kolla på. Vi ses imorgon igen. Hej!